Det är lugnt, jag åker. Nej, men du. Jag tar vad det. Vad är det här? Like a glove. Det är precis som Jim Carrey. Hej och välkomna till dagens avsnitt av GTA 5 med Soft Prop. Soft Prop. Soft Prop. Jag har precis snott en bil här och jag kör tydligen på fälgen. Det gör du. Fan, jag har fått en polis eller en stjärna efter mig redan. Vad händer här? Jag snodde det bara en liten stund och så har jag två poliser efter mig. Jag hittar inte ifrån motorvägen. Det gör du inte. Jag är bakom dig typ. Ja, det är du. Här är polisen. Nej, nu skiter jag det. Nu dör man. Ja. Jag ska ta och be mig till den här lägenheten och fixa och trixa lite. Och så ses vi alldeles strax. Ja, nej, vi har fått tre stjärnor här efter oss. Så vi skiter i lägenheten. Vi försöker bli av med dem istället. Man får inte gå in då hemma då. Nej, ingen jävla aning. Glöm inte att tumma upp avsnittet ifall det är sånt här ni vill se av GTA, för guds skull. Tryck på tummen upp, det är väldigt enkelt. Och nu står polisen här. Gud. Ah, shit, jag blir så deprimerad. Gör du rätt i. Ja, det blir jag faktiskt. Nu lagar han sin bil. Wow! Där jag säljer min bil. Där exploderar min bil. Okej. Okay. Jag försökte bli av med helikoptern. Det gick inte så bra, kan jag säga. Det gjorde fan rätt i. Sen när du är klar med helikoptern får du säga till. Eller när du är klar med RPG... Vad heter det? När han slutar på skotten. Ja. Nu kommer det polisbilar där. Det kan det gott göra. Jag drar iväg en RPG på det. Gör det. Rensa lite. Ja, jag tänkte ska... Ja, men hur? Vad fan var det där? Hur kan den... Jag fattar inte hur den drar så jävla snett när jag siktar. Det fattar jag inte, kan jag säga. Ja, nu... Helikoptrar var det väl, Softis? Ja, men det finns ingen. Nej, ja, men det kommer väl. Nu kommer det två helikoptrar. Den missade. Den åkte efter och sen och missade den precis. Där kom... Tar du helikoptrarna eller? En del jävla missar ju. Så, jag såg piloten. Ja, och därför jag inte kunde sikta in på den. Jag har fyra skott kvar. Bra. Tänk om vi skulle klara det här. Det kommer vi inte göra. Vi har inget fordon att ta oss iväg med. Finns jetski här borta? Ja, fast vi har ju sprängt alla fordon. Ja, men jetski? Ja, då ser vi när så, ja. Nu kommer en helikopter. Åh, där. Jag tar den. Det gjorde du faktiskt. Japp. Tre skott kvar. Oh, shit! Tre skott. Jag har rätt många RPG-skott. Jag tror jag har 7 eller 6. Okej. Nej, jag dog! Va? Ja, någon sköt mig. Är det en sniper där borta? Ja, jag har varit one-shotad. Nu ringer Simon här. Jag får gott av att du kan säga det konstigt. Det är en sniper där borta. Ja, jag ska se. Jag är fortfarande... Nej, han tog mig. Jag är kvar på piren. Åh. Shit, hade vi ens fyra... Vi hade fyra. Hade vi fem? Nej. Damn, jag ville ha 5 stjärnor. Jag blev one-shotad. Det var lite tråkigt. Ja, 3 stjärnor igen. Åh, oh, when pigs can fly. Ja, det fick du. Ja, 400 RP. Jag kan säga att det här har jag aldrig gjort förut. Stått nere i tågstation, eller vad är det? Tunnelbanan och skjuter folk. Ja, oh, nej. Du, undrar om man kan ta en dricka här. Ska vi testa? Vad har man där till? Ja, det kan man. I för soda. Jag kan köpa soda här. Håller du undan lite folk här så köper jag en cola. Ja, ja. Kolla här. Helt cool lugn. Du, jag fick en sprite. Ja, skit också. Det är lika bra det. Nu drar jag en proximity mine i. Gör det. Det här var rätt gött faktiskt. Okej, jag var sprängd. Okej. Okay. Shit, du bara går berserk där borta ju. Ja, ja. Nej, men du. Och helikopter. Ja, det var det faktiskt. Kom, vi tar båten. Alltså bara... Ska avlossa några mer skott här. Ah, shit, vad många de var. Vet du hur många poliser det är? Okej, nu vill inte gubben simma uppåt längre. Nej, tryck på bakåtknappen.
Ja, jag gör det. Jag gör det. Och jag flyter. Men upp sista biten då! Nu fick jag luft i alla fall. Oh shit! Nej, båten är borta! Varför det? Ja du, nu är jag i vattnet här. Med fyra stjärnor. Det är inte så bra. Och jag kan inte ha någon vapen heller. Kan du ta helikopter till höger? Wow, den kommer en till höger. Jag måste bara ta den här killen. Jag tror du måste ta helikoptern. Jag ska se om jag kan ta en jetski fort som fan. Sluta, ser inte mig. Det är det här jag älskar med mouse and keyboard alltså. Ja, det här exakt. Hade jag aldrig gått med... Med kontroll. Eller konsol. Nej, eller kontroll. Jag ser ifall jag kan ta en jetski eller ska se om jag kan bli av med stjärnorna, för de blinkar nu. Ta vad fan du vill. Jag kan ju se om jag kan bli av med dem och sen ta en jetski. Om du kan ha kvar utan att dö. Helvete vad snutare. Ja, det är faktiskt. Du har två bakom dig. Två helikoptrar också. Och personer. Ja, men de... De... Va? De ser jag inte. Nej, snutar alltså. Jag ser dem på raden. Ja, helikoptrarna ser jag. Ja. Nej, shit, den missade jag. Missade du helikoptern? Ja, jag har ingen mer... Nej, där dog jag. Ouch! Passar också. Shit, vi klarar oss en bra bit i alla fall. Alltså, softies. Ja. Vi kan inte flyga... Vi kan inte flyga... Vi kan inte köra till flygfältet med en bil som saknar hjul. Ja, men har ju framhjul. Ja, men vet du hur långt det är dit? Ja, 3,4 miles. Ja. Det visste jag faktiskt inte ens att jag tog av en. Nej. Det är skitlångt dit. Ja, nu var det 2,6. Den blir på väg. Men nu börjar det bli nära. Undrar man kan tappa fälgarna med. Nej! Ja, det, okej, det var jag. Ja, det är klart det var. Ja, det var det faktiskt. Jag åker ut i terrängen. Då kommer de inte hinna med. Nej. Så inte en chans. Åh. Inte slösa massa skott. Nej. Nu som vi ska ha i flygplanen. Nej sen. Då. Nu tar vi... Oj, shit! Nu tar vi, nu sticker vi. Ja, flyg. Jag flyger. Jag flyger som måsen. Oh, nej. Det var inte bra. Varför rätar du inte upp den? Jag försökte, men det var fel på knapparna. Jaha, varför har jag blod på motorhuven? Ja, du. Nu händer det saker. Det ser inte jag. Nu händer det saker, softis. Ja, det gör inget. Det här tar vi. Då åker du åt rätt håll i alla fall. Det är jag faktiskt. Ska... Ja, just det. Det är en flygfält där, ja. Jag tror att det låter konstigt från mina däck. Ja, det lät lite udda här, hörde jag. Ja, det gör det faktiskt. Men kan den där helikoptern bara fara åt helvete? Jag landade på en sten där. Ja, just det. Nej, det här tar vi. Inga problem. Nej. Jag kommer... Det spånar ju in polisbilar överallt, liksom. Ja, ja, det gör det ju. Nu är helikoptern. Vem är det som skjuter? Ja, det var jag som sköt på helikoptern så de skulle ge fan i oss. Jaha. Så vi kan jobba oss någon gång. Jaha, jag köper på... Oj, Så han hoppar ut. Åh, där då! Den där skulle du ha. Nej, vi tar den här. Ja, oh, fuck, softies. Vi ska ju sticka från polisen. Ja, men jag behöver ju en ny bil. Här. Här. Inte mig. Ta nu... Wow. Ta nu och inte dö. Nej. Nej, det skulle... Okej, jag tar helikoptern. Funka direkt. Nej, men du. Vi tar helikoptern. Så, nu tror jag att vi... Nej, helikoptern är fortfarande kvar. Oj, men du. Nej, det styr inte. Ja, men snälla du. Du har ju kör ju rimjobb här. Ja, det är nice. Den där hade jag hellre haft. Den är rätt nice offroad. Nu har jag ingen däckor. Nej, men du, kan vi inte ta en bil? Du, vi var ju här nere precis. Ja. Stick upp till stick rakt över gatan här så tar vi en bil här bak. Här, ut! Ja, men du. Ja, men du. Nej, jag dog! Åh, oh, shit. Vad dog jag av? Ja, jag vet inte. Jag landade och sen jag hämtar upp dig. Nu är det inget dom. Jag hämtar upp dig. Skit dom. Kom nu. Get over here right now! Kom nu. Nej, men nu får jag polisen efter mig. Ja, skit i det. Kom igen nu. Men kan jag inte bara... Skit i det. Kör nu.
Softis, kom igen nu, in fort. Nej, nej. Ja, ditt jävla... Så blir vi av med polisen, så kör vi. Oh. Ja, det är lika bra, vet du. Jag tog, jag tog en för laget. Du tog en för laget? Ja. Jag tror att du har fel, helt fel uppfattning av vad det där betyder. Faktiskt. Black Hawk out. Vart har vi stan nu då? Jag vet inte. Kan vi inte göra något roligt? Jo, kan inte stan och skjuta lite ifrån här. Ja, det är roligt faktiskt. Vi kan landa på det högsta huset och skjuta. Är det skoj? Ja, det är skoj. Vilket håll är det? Det är väl här då? Nej, det är inte. Vilket hus menar du då? Ja, du menar Maze Bank. Jag vet inte. Absolut högsta i alla fall. Ja, jag säger bara let's do it. Softies. Ja. You can do it. Inte för snabbt, inte för snabbt nu. Inte för snabbt, inte för snabbt. Upp, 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 upp. Oh. Jag landade här två gånger förut. Ja. Lite långsammare. Bra där. Bra där. Såg du den här igen? Nej, varför har jag en motorcykelhjälm på mig nästa tid? Ser man inte folk ner här? Nej, tror jag inte. Nu ska vi få polisen efter oss i tanken. Just det. Om vi ser någon random helikopter, bara skjuta den. Lätt. Jag såg inte den smällen. Nej, det gjorde inte jag heller. Jag försöker skjuta med pistol eller geväret här uppe på dem. Men bilarna spånar bort liksom. Gör de? De dispånar. Kanske för långt bort. Ska vi åka ner en bit och sen försöka få polisen efter oss och rösa upp igen? Nu testar vi att skjuta med rocket launcher. Ja, jag gjorde ju nyss det. Det gick inte. Så. Den kom inte ner. Jo, där kom den. Okay. Den kom ner, Softis. En gång till. Kolla nu. En gång till. Nej, jag tror han skulle fortsätta köra fram. Vad gör du? Inga. Nej. Nu då. Och. Jaha. Jolly! Fan också. Ja, det där var ju inte bra. Nej, det var dåligt. Vart är du? Är du på vägen eller? Ja, där nere. Vänta, stå still. Jag står still. Ser du mig? Jag kan inte titta så långt upp. Kan du inte? Nej. Kan du gå åt väster? Han är också här någonstans. Jag står in i en hörna här och skjuter. Ja, där dog jag. Okay. Damn. Då åker vi, så tar vi en. Ska vi försöka ta dodge med fyra stjärnor nu eller? Ja, det kan vi. Oh shit! Han fick mig. Eller han fick... Han kör lite tårgas här och där. Undrar varför jag sladdade så förbannat där. Ja, de tog en sida vägen liksom. Jag tror att jag har punkat eller någonting. Ja, vad har du? Det låter så. Oj, kolla! Såg du den bilen som kom där eller? Ja. Oh shit, jag har faktiskt punka. Ja. Väldigt svårt att styra nu kan jag säga. Nu hänger de utanför här. Om jag inte körde över han förstås, för han kom inte på hur man gjorde. Vart är... Du fick någon sorts bounty på det tror jag. Ja, det fick jag. Hur mycket? Av vem? 7000. Av vem? Det står inte. Gör det inte? Nej. Nej. Nu losade jag polisen i alla fall. Vad sa du? Nu losade jag polisen i alla fall. Jaha, det gjorde inte jag. Jag har två efter mig. Oj, där dödade jag Sipussi eller vad heter han? Sipinas. Sipinas. Han, jag tror inte han fattar hur målsökande funkar, så han sköt jämte mig två skott. Jaha. Så när jag körde rakt emot honom, så jag körde över honom när jag kom fram. Oh, stackarn. Vad skitkul, vad pinsamt det måste ha varit för. Stackarn. Martin, kan inte jag få döda dig då? Du har ju 7000 spänn jag kan få. Ja, exakt. Ja, kom då. Den får du inte såklart. Nej, men då ska du bara slänga dem då, eller? Ja, men de kommer alltid finnas kvar tills jag dör. Nej, nej. Ja, jo. Tills du dör nästa gång. Du, nu var det någon som sköt här. Och någon gång kommer jag ju då. Det är en kille som står och skjuter. Hade sipinat här. Han står och skjuter homing devices efter mig. Ja, det går bra. Oj, stackaren, nu dog han. Han var rätt dålig. Ja, det var rätt dåligt faktiskt. Jadan. Han kommer upp med bil, tror jag. Han är uppenbarligen efter. Där körde han typ över mig. Han träffade mig i alla fall med bilen. Var det gör den eller?
Jag vet inte vart han är nu. Han är med bilen någonstans. Jag tänkte eftersom du fortfarande lever. Ja, där är han. Han kom upp med bilen. Mm-hmm. Tackar, tackar. Nu fick jag bil också. Han körde upp en bil till mig. Dog han eller? Ja, men han kom upp med en bil till mig. Ja, men det är ju nice. Uppe på berget där. Ja. Kom upp och blev dödad. Nu är det till inne. Ja, nu. Level 11. Ja, jag ser det. De tar vi. Jag ska upp och parkera bilen här uppe på toppen bara. Nu tar vi Robban. Nu tar vi grabbarna i grusen här. Nu är jag på väg tillbaka. Ja, han dog. Ricardo, eller vad heter han? Han kom också upp med en bil. Går han? Ja. Kanske ska försöka köra på det. Vem är det jag står och skjuter på? Ja, inte mig i alla fall. Nej. Jag hade den. Ja, han dog igen. Jag tror inte att han sköt på mig den här gången dock. Nej. Han var nog bara förbannad för att han dog första gången, tror jag. Nu ska vi se om du hittar den andra killen som kommer upp med bilen till mig. Han måste vara skitförbannad nu. Han har dött fem gånger på raken. Grejen är att jag står så jävla öppet här också. Det är jag. Är det han där nere? Är det du där nere? Jag har jämte dig. Ja, jag jämte mig, men han står ju där nere på backen. Ja, det är någon nere på vägen där, ja. Ja. Vad fan, säger inte så då? Jag höll på att ta han där ju. Det är jag. Var är han? Här nere till höger är det en kille också. Ja, honom är rätt efter. Jaha, jag menar nere till vänster är det en kille. Han sköt jag på först. Mhm. Där nere. På topplisen då. Nu kommer han. Han ger sig inte. Nej. Han kommer här nu. Ah, men du. Var det där verkligen nödvändigt? Herre. Ja. Det var ju skitcoolt. Men vad fan. Typ där var han. Där vart han nog rädd, tror jag. Jag såg han inte, men jag såg vart ifrån skotten kom. Jag laddar om. Så, ja. Han är död. Du fick båda? Nej. En tror jag var. Skogen psycho. Jag ser inte den andra. Du, här kommer polisen upp i alla fall. Det gör de. Jag har bara en stjärna. Gäng. En stjärna? Jag har en stjärna, ja. Jag har tre. Men de kommer liksom inte upp här riktigt. Oj, det här nere är killen. Aj, shit. Han tar mig. Vart är han? Där. Jag måste ladda om. Aha. Du glömmer det något som är åt andra hållet. Alltså det ska inte vara meningen att vi ska kunna överleva så länge här uppe. Skjut inte snutarna. Ah, okej, okay, de sköt på mig. Ja, den skjuter på massa snutar. Jag måste bara gå bak så jag kan få lite liv. Okay. Vad hände där? Jag sprängde helikoptern. Det gjorde jag. Han är någonstans. Jag vet inte. Han är nära. Ja, det är han faktiskt. Han är bakom oss någonstans. Ja, jag tar helikoptern. Gör det. Jag tar och... Ah, men du. Det var nära jag som... Nej, jag ser han. Där är han. Han är nere. Varför... Shit, vilken lång tid han tog på sig att komma runt. Ja. Kan jag spränga macken? Ja, jag tycker du kan göra. Kan jag göra? Ja, kan han du. Är där. Ja, du kan det. Nej, nej. Här är han. Här är polisen, menar. Nej, där dog jag. Åh, shit. Ja, det tog sin lilla tid. Ja, men vad fan, det där måste jag säga. Det gjorde vi fan bra. Mitt uppe på berget mot mängder poliser och två spelare. Ja. Alltså, vi hade ju inget skydd whatsoever. Egentligen. Nej. De kunde ju bara ställa sig en bit ifrån och snipa bort oss liksom. Ja, poliserna tappar bort mig. Nu ska vi se om jag blir av med dem. Här är någonstans. Det är två helikopter jämt öran. Ser du då? Där kommer han körande med bilen. Okej, ja, men då möter jag han här nere. Han letar efter mig. Ursäkta, vad var det för hopp? Nu kommer han komma med en bil här, tror jag. Jajamän. Aj, fan, nu hittar de mig. Helvete. Där kommer han med en bil. Det gjorde han, ja. Oh, jag försöker bli av med polisen här. Sipinat, sådär inte. Varför fortsätter han köra bilar upp hit?
Han märker väl att han väntar på att du ska få slut på skott kanske. Ja men vad fan, jag har ju typ... Jag har ju hur mycket skott som helst liksom. Nu dog han igen, stackaren. Och jag fick punka, helvete! Jag tycker synd om den här killen. Wow! Jag har aldrig flygit så långt i mitt liv. Hela mitt liv? Jag flög av motorcykeln. Jag gled ner från ett halvt berg. Ja, det gjorde du faktiskt. Jag tror att de har gett sig de här två killarna nu faktiskt. Ja, då? Ja. Glöm inte att tumma upp videon ifall ni tyckte detta var roligt. Och spelar du seriöst? Nej, nu är han här igen. Ja, fick han. Gjorde du det? Ja. Okej! Okej! I had no idea. Det hade du faktiskt inte. Glöm inte tumma upp videon ifall det är sånt här ni vill se av GTA. Och glöm inte heller att prenumerera ifall ni är nya. Här kommer han igen. Menar han allvar eller? Jag kommer att köra över honom med min pickup truck. Herre, nu dog han igen. Två pers på raken här. Vad fan gör de egentligen? Men det är ju en till här. Ja, det är det faktiskt. Vem är det här? Vem är det här? Jag vill köra över honom. Det är Ricardo. Jag vill köra över honom. Han ser mig inte. Han ser mig inte. Ja, men ta honom då. Han tar mig här. Hoppa in så drar. Ja, jag hoppar in vidare. Ja. Shit, Pommes. Alltså, att han inte såg eller hörde. Ja, vad fan. Nu får jag dra mitt auto där. Glöm nu inte trycka på tummen upp ifall det är sånt här ni tycker om i GTA. Och glöm inte heller prenumerera ifall ni är nya tittare. Skriv något trevligt i kommentarerna. Eller ja, skriv vad fan ni vill i kommentarerna. Så ses vi i nästa avsnitt. Glöm inte heller att kika in Softies kanal. Den ligger i beskrivningen. Jajamän. Hejdå! Hejdå! Oh, jag rankar upp här nu. Nice! Jag rankar upp och fick Cruising with Players. Vilket bra outro. Åh, hejdå!